tjena kompare, välkommen till lite mer My Summer Car här på min kanal. Jajamensan, jag lovade er i morse att ni skulle få en video idag och ni ska även få en My Summer Car video imorgon som planerat, eftersom att jag missade att ladda upp i lördags, eftersom att jag har ett liv också. Så ni får en video idag istället, hoppas att ni inte gråter över det. Jag ska inte snacka så mycket mer, utan jag ska ta en slurk utav mitt kaffe en gång till. Jag tog nyss en slurk. Men man kan aldrig dra för många. Nu drar vi in i spelet, nu kör vi. Yes, och vi loggade ut på ön sist. Där vi plockade lite grejer. Så det vi ska göra nu, vad jag har tänkt, är att vi ska ta båten tillbaka. Tillbaka hem, to the house, you know. Och så, climb on the boat, så. Och sen ska vi faktiskt börja bränna lite sprit. Han är igång, eller? Han var igång. Okej, okay. driving. Nej, men vi ska bränna lite sprit hemma. Och sen så ska vi även dra tillbaka till Flitari. För jag fick reda på, det spammades ganska mycket i kommentarsfältet sist ni åkte till Flitari och skulle fixa startmotorn, att man kan köpa en ny hos Flitari. Det visste faktiskt inte jag. Det är någonting som jag inte har uppfattat i My Summer Car. Så det finns ju fortfarande saker som inte jag vet. Även fast jag har spelat det här väldigt, väldigt mycket nu, så är det fortfarande saker som inte jag vet. Så det vi ska göra är att vi ska ta bilen till Flitari och köpa en ny startmotor. De sa att det skulle gå på ungefär 300-400 spänn, så det är inga monstersummor, så vi bör kunna ha råd med den. Eftersom att det kostade typ 3000 att laga skiten, så känns det som att det är lite billigare att bara köpa en ny. Det är lite sjukt att det är billigare att köpa en ny än att laga den. Så vi ska köpa en ny startmotor och jag funderar på om vi nästan ska lägga pengar på en ny generator också. För jag tror att den håller på att göra sitt sista. Nu ska vi bara ta den här jädra båten som tar 20 år tillbaka. Fick med oss grejerna. Bucket, yes. Fireworks bag, yes. Kamera, ingenting jag använder, men vi har det med. Coffee cup, coffee pan, fish trap och bucket lid. Jag tror vi fick med oss allting som vi behöver. Jag har faktiskt aldrig gjort kaffe i My Summer Car. Det kanske vi skulle göra. Som kaffefanatiker som jag är, så skulle inte förvåna mig om jag skulle vilja dricka i My Summer Car också. Men som jag sa i början av den här videon, så kommer ni faktiskt även få ett avsnitt av My Summer Car imorgon. Så ni bara tänker, wow, nu är han produktiv den här killen. Nej, det är min skyldighet. Det är min skyldighet till er som tittar att leverera. Nej, men det var ju faktiskt så här att jag hade besök i helgen, vilket gjorde att alltså, vem vill sitta och jobba när han har besök? Känns inte så hyggligt faktiskt. Nope. Det besöker till några gamla vänner. Vi hade jävligt trevligt och jävligt kul. Jag har inte växeln en gång till. Det finns bara en växel på båten. Och den önskar man kunde trycka på en sån här fet jädra Jetstream-motor. Bara dra fort som fan från A till B. Men nej, det får man inte. Typ 5 minuter ut och den här videon har redan gått. Ja, sväng då. Fan, jag trodde på bryggan låg där. Men det gjorde den inte. Nu kommer vi gå på grund här. Nej. Klart vi inte går på grund. Jag är ju båtmästare. Se om vi kan göra en bättre parkering än vad vi gjorde där borta. Parkering. Heter det parkera båt? Det låter skrumt. Det låter väldigt fel. Ja, det här blir ju perfekt. Fan, jag har ju skills på det här. Stryp. Av. Off. Är den av? Den är av. Ja, vi får hoppas på att den är av. Jaha, vad segt vi går. Hallå. Så. Ska vi springa tillbaka till huset och så ska vi ställa upp vår lilla balja. Fixa det. Det var många som ville att jag skulle visa receptet av hur man gör kiljun. Vilket är typ vin slash sprit. Det är ju inte rent sprit i alla fall. Man blandar i frukt och grejer i det. Jag läste på om det där. Så det är mer klassat som vin. Men jag skulle visa hur receptet var, för det var många som bad mig om det. Och 8 stycken socker och 2 jäst. Jag har kollat upp det i spelfilerna, vilket som är det bästa receptet. Och det är 8 stycken socker och 2 jäst. Det är där man får som mest pengar utav. Vi ska into the house, ställa ner the bucket of doom. Om jag kan, jag ställer den här som jag gjorde förra säsongen. Du, nu ringer det här. Nu ringer det, vem vill mig nå? Halleluja. Jaha, snålfarmor igen. Snålfarmor. Någonting som är lite tråkigt är att jag har ingenting att tappa upp spriten i, men det kommer ju lösa sig så fort vi har
Vi kommer ju dra till stan nu, så vart har vi gästen och det? Har vi det i den här påsen? Det har vi nog. Kommer det flyga överallt? Boom! Fan, köpte jag chips? Brände jag pengar på chips sist? Idiot. Okej, okay, man kan väl käka lite chips. Blir törstig som fan blir man utav det. Vi måste duscha också. Vilken tur att vi ska in i duschen. Ska vi ju. Vi ska ju ta med hinken in hit och fylla upp den. Det är redan vatten i den. Det var det nog. Så vi ska göra så här. Vi ska ställa hinken där. Boom. Sätta igång kornen. Ska den här fylla upp med vatten. Och det tar fett lång tid. För det är fett sega kranen. Vi kan ju tumma ur våra fickor där också. Kameran kan vi, den kan vi lägga här. Det blir bra. Fireworks bag. Den kan vi också ha här i köket. Coffee pan. Fish trap. Hade vi kunnat lämna ner vid bryggan. Vi lägger den här så länge. För man kommer kunna leverera fisk till mormor också. Farmor. Jag vet inte fan. Någonting utav det. Vi tar en dusch länge. Lite omväxling. Så. Vi kanske fyller upp hinken om jag ställer den. Om jag ställer den under mig. Då kanske det blir dubbelt. Så jag duschar samtidigt som den fyller upp hinken. Så mitt äckliga smutsvatten landar i hinken. Naja. Så långt tänkte jag inte. Det spelar ingen roll. Nej, det verkar inte funka. Så byta där. Byta den som står där. Och ska den fyllas upp. Då kan vi gå och... Vi gör lite så här hemma... Hemmagrejer idag. Och för er som undrar så sparar man i toaletten. Det är jättemånga som undrar det. Hur man sparar i det här spelet. Och ja, det är ju ganska osjälvklart. Liksom. Det är rätt ologiskt att man klickar i toaletten för att spola. Men det är precis vad man gör. Så är du inte hemma och behöver spara. Du måste leta upp ett utedass. Kom igen då. Tum ur det sista. Kläm ur det. Kisselisa. Så. Oj, oj, oj. Vart blev jag smutsig för att jag ruskade av den lille stackaren. Ja, så. Jag slår av vattnet också. Det kan vara en plan. Boom. Och så ska vi se här. Då är det 8 socker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och 2 jäst. Porr jäst vet du. Fan, har de inte turbojäst? Dåligt. Så, sen är det bara på med locket. Sen får den stå och dra sig i x antal timmar. Det tar ett litet tag. Lägger det här fint i hörnet i en hög sådär. Så då får den stå här och suga åt sig. Det blir skitbra. Så vi ska väl ta bilen till... Eller börjar det bli kväll? Vad är klockan? Eller är det morgon? 9:55. Ta en kort nap, för det kan vi göra. Då får vi se. Vad klockan är när vi vaknar. Då är den 5 minuter senare typ. Jag tror det är morgon faktiskt. Jag tror inte det är kväll, då hade det varit kolsvart nu. Vi ska se här, vi ska dra igång Bettan. Jävla startmotor, det ska vi lösa idag. Så när den är igång, dra upp choken så vi får upp lite temp. Måste sluta köra den kall, alltså det är ingen bra idé. Här är ju domkraft står i vägen. Flytta den åt sidan, för det fan är inget bra om man råkar backa in i den. Kanske en pike det, alltså den är så låg. Frågan är, vi fortsätter köra så. Fortsätter köra den låg som idag. Så det var även någon som tyckte att jag skulle prova maxa höjden. Allt är 4 råkar jag klicka nu. Fan, jag skulle trycka bara på 4. I'll be right back. Sådär, då var vi tillbaka igen. Ingen bråkare råkar trycka allt är 4. De knapparna ska man aldrig röra. Om man inte ska stänga av ett spel, då är det ganska bra att röra. Men annars, nej, icke som icke, ska inte pilla på de knapparna. Då ska vi ta oss iväg. Och jag har fixat allting som gjorde innan jag råkade krascha skiten. Så nu ber vi oss mot Vlitari. Där vi ska... Åh, just det. Den är låg. Man kan höja den lite. Helvete. Åh, sitta och puttra när den är så jävla låg. Det är inget bra på grusväg. Det blir ett helvete. Nu ska vi se om vi kan ta oss Vlitari på bra tid här. Är det rally? Nej, nej, inte rally. Ingen bra idé. Då kommer vi dör. Vi kommer dör då. Jag har bälte på mig i alla fall. Det kommer jag ihåg den här gången. Annars tendens att glömma det hela tiden. Det är väldigt farligt att ha en backligga sådär om det skulle vara i verkligheten. För det första så får du inte dricka när du kör. Och för det andra så om du skulle ramla mot pedalen så kan det bli jävligt stelt. Ska man växla också? Petitesser.
Jaja. Wow. Just det. Den är fortfarande lite låg. Den är fortfarande inte sophög. Vi måste fortfarande ta det lite lugnt. Det är på om vi kanske skulle ta motorvägen till Flitari. Vet inte. Det går ju lite snabbare. För frågan är ju liksom, man vill ju inte bli haffad av polisen. Jag har ju glömt sätta upp den där radarscanner-grejen som piper om det. Och där rök den. Därför jag var tyst. Jag bara väntar. Bara, nu kommer ljuddämparen gå. Nu var det grenrör. Eller var det hela avgaset? Man kan ju inte se. Jo. Vad hela jävla avgasröret? Jag tyckte det lät fram till och inte bak till som du brukar ju. Oh, petar upp lite där. Jag hatar när det glitchar så där. Vi ser om vi kan få dit röret igen. Det är åtskruvat. Det är bara det att om man ner det så lossnar det. Lost pipe. Oj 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 oj. Lugna dig. Lugna ner dig. Lugna ner. Oh. Vad fan? Jag bara ett lyse såg jag nu. Avgasröret vet du. Så jävla aggressiv. Den bara, jag vill inte. Upp med dig. Ja, det är bra. Välta bilen åt det här hållet. Typiskt. Men det blir mer typiskt det här. Fan, ska vi lyckas med det här då? Så inte att jag måste typ dra och hämta traktorn eller någonting. Välta upp bara. Vad är problemet? Vad är ditt problem, Bale? Kanske kan använda. Ja, men sluta snurra. Jag blir helt bulig av det här. Förbehöver den. Ja, ligger och snurra på taket. Det känns ju. Vad är det där? Ja, det var en buske bara. Jag tror det var någon som hade lossnat från bilen. Det är därför jag inte vill åka böt. För det blir alltid såna här jävla problem. Upp med dig bara. Vad är problemet? Skäms på dig, bil. Så det här kommer inte gå. And this is simply why you don't go böt. Och jag antar att jag inte kan göra cars. Så att zooma. Oh då, det gick. Ja, jag fick fuska där. Annars kommer vi stå där i 20 år och försöka välta upp bilen. Vi gör så här att vi tar med oss allting här. Om jag hade sett någonting, det är fan kolsvart. Eller avgasröret. Då tar vi med oss det. Sen sätter vi på oss Flitari. Då får vi dåna på vägen dit. För det här kommer. Fan vad mörkt där. Var det ljuddämparen då? Fan är min ljuddämpare. Jag ser ju ingenting. Det var nog kväll. Bara ett lys också. Ah, ja. Vi kommer i alla fall iväg nu. Snyggt. Så på med bälte. Så, det är viktigt. Vi får fixa. Vänta, kylan paj också. Eller är det för grenröret som det ryker så jävligt? Vi får hoppas på att det är det. Jag hade faktiskt backen i. Får hoppas på att det är. På grund av grenröret som det ryker så förbannat. Ah, ja, det var ett litet stopp där. För att grenröret tyckte att det skulle vara lite roligt. Ja, men du, det är natt. Gjorde inte vi samma tabbe sist vi skulle åka till Flitari? Att vi åkte när det var mörkt. Jag tror fan det. Men du, eller ni, tänker nog göra så här. Jag knapp. Jag kommer göra så här. Jag pallar fan inte. Mentalt sammanbrott. Det kan man få ibland i det här spelet. Oftare än vad man tror. Du, vi har bara ett lyse så ta det lite lugnt nu, kompan. Ser inte riktigt vart jag beger mig. Så jag tror faktiskt att jag kommer ta motorvägen. Bara för att det är lättare att köra där. För som det är nu så måste jag stirra mig blint på bilden för att se någonting. För jag har en stor fed lampa precis över skärmen. Och det försämrar sikten ännu mer. Kan ju få böter om jag tar motorvägen. Eftersom att jag bara har ett lyse. I don't give a damn. Jag kan inte köra. Om man inte ser någonting. Sluta blinka då. Så, och så blir det hit då, tror jag. Vad är det där för lampa? Den skrämmer mig. Vad är det för lampa? Tempen har fall inte gått upp. Det känns lite skev bilen. Fan, nu är ratten rakt. Pajar ju totalt av det där. Fan. Hålla koll på tempen. Nej, det är nog kylaren som har gått.
känner att tempen bara ökar. Vi får ta det lite lugnt. Inte här vi ska in. Vi kan inte köra som idioter. För då kommer tempen spåra. Det har varit lite spännande det här avsnittet. Ligger 60 på motorvägen. Spännande. Ja, det har varit lite händelserikt det här. Vart det inte som planerat i alla fall. Kan vi gasa lite för nu har tempen gått ner lite. Får försöka hålla koll lite på den. Kan ju vara så att det bara är en kylarslang som har lossnat eller någonting. Då får vi väl pissa i kylan. Dricka några bärs och pissa i kylan om det är så. Åh jävlar vad han körde. Gick inte lite fort. Jag vill inte att bilen ska ta eld liksom. Får släppa av, glida lite. Spännande alltså. Den är ju helt sned. Nu är ratten rakt. Ja, där. Svängde lite för tidigt. Så det är ju mitt i natt. Ja, vi kan ju sova lite i alla fall. Förhoppningsvis kan vi sova tillräckligt. Att han ska öppna. Spännande. Nu slår vi av den där. Då får vi ta en liten nap och förhoppningsvis vaknar vi när det är ljust, vilket jag inte tror att vi kommer göra, men så tar vi lite kaffe, lugnande. Nej, det var inte ljust. Ja du. Ja, då får vi snabbspola. Så kanske. Ja. Då ska vi se här. Ska öppna upp och titta lite. Ja, här bak är det ju ett helvete. Det har ju slagit sönder sig. Men jag tänker att vi ska, vi kan ju köra in bilen och titta underredet på liften istället. Jag tror jag går lite smidigare. Är det där att den lyser? Ett lyser i paj kanske? Det kan ju vara så enkelt. Eller kör du någon annan läskig lampa? Blir nog dyrare än att bara fixa generatorn i alla fall. Hissar vi upp den lite. Sen så får jag öppna huven och se vad fan om vi kan se någonting som har pajat. Kan ju vara så att det bara är en slang som har lossnat. De sitter. Vad är det för något som har gett sig då? De sitter ju på slangarna. Ja du. Ingen aning. Fan vet man hur mycket det är i behållaren då? I radiatorn. Vi kan ta en liten. Jag vet inte fan. I don't know. Vi ska i alla fall skruva bort. Fylla bilen med alla våra grejer igen. Varför har man så mycket grejer i bilen? Vilket sätt är det avgångsröret? Förhoppningsvis. Spännande är det alltid. Jag får dit någon avgångsrör. Eller måste jag släppa bultarna först? Eller har det blivit samma tabbe som med bakofångaren? När den inte ville lossna. Ja, det här vart ju inte som planerat. För den verkar ju vägra hela fastna. Perkele. Ja, nej men jag får faktiskt köra om hemifrån för... Ja, men det här får allt för det här avsnittet. Vi fortsätter härifrån i nästa avsnitt. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Så hörs vi i nästa video redan imorgon. Tack och hej. Oh yeah.